Det är snart. Ja. Det är kröken där som kommer en bron. Ja, en bron, järnvägsbro. Järnväg också. Nu är det bro här då. Är det skorsten ner då? Ja, det måste det väl bli. Där får du se. Men lyfter vi inte med. Ja, kanske vi går runt. Oh, det gör vi väl. Gör vi det? Vi går fram och känner lite. Nu tar vi upp skit. Håll bara för oss utan det här lite grann. Nu är det som att det är utanför barnen. Vad händer så över där? Sånt här nöljande nu hela vägen. Det kan bli någon bank, för det är lite tajt att ställa här borta. Vi får se hur vi klarar det. Thank you.